Då hälsar vi matteelever på vår skola välkomna till ett litet studium av cirkelns area. En formel som vi egentligen redan vet, så det är inte det vi ska ta reda på, utan vi ska istället försöka att förstå den här formeln och se efter var de här där pi, eller snarare var ungefär 3,14 kommer ifrån. För formeln för cirkelns area känner vi som pi gånger r2 säger man ibland, eller pi gånger r, där r är radien som är från centrum på cirkeln ut till cirkelperiferin. Vi säger att pi är ungefär 3,14, något lite mer, det har ett oändligt antal decimaler, men ungefär 3,14 r2 eller radiekvadrater som det heter, eller 3,14 gånger r. Och första grejen vi ska angripa och titta på här är i så fall, vad betyder r2 eller r gånger r? Jo, det måste ju vara den sträckan gånger sig själv. Och om man nu ritar in det i en cirkel, och som i ett annat fint matlagningsprogram så har vi förberett lite grann och lägger fram en liten radiekvadrat för att visa hur en radiekvadrat ser ut. Och den ser alltså ut så här. Radien så, eller neråt. Det är radien vilket som. Så när jag multiplicerar r gånger r så får jag det jag kallar för r2. Och det är alltså arean av den här, den färgade arean, väldigt snyggt visat här. Då säger formeln här att för att täcka en cirkels yta så ska jag tydligen ha pi stycken eller ungefär 3,14 stycken sådana här. Så om jag nu tar 3 sådana där och en liten bit till så borde jag kunna täcka denna. Det är det som formeln säger. Naturligtvis är vi så duktiga här så vi har ju naturligtvis gjort det då. Så vi plockar fram. Det här är ju en matematisk laboration som många elever får vara med om. Så även de på vår skola. En del känner igen sig i detta. Då tar man först en kvadrat som täcker cirkeln precis så att cirkelbågarna nuddar precis vid papperets, vid mittpunkterna på kvadraten här. Och då vet vi att det här pappret täcker cirkeln mer än väl, ja naturligtvis. Men vad gör man sen? Jo, man delar upp den här biten i 4 stycken små kvadrater, och vi har naturligtvis även förberett det då. Det vore ju illa annars. Då kommer det att se ut ungefär så här. Så. Detta är då 2 så kallade radiekvadrater. Och här kommer den 3:e. Och vi avslutar med den 4:e radiekvadraten. Så ser det alltså ut. Och då ser vi att ja naturligtvis 1, 2, 3, 4 stycken R2. Alltså 4 gånger r. Det är för mycket, för jag får en bit över där nere och där nere och där uppe och där uppe. Och då säger ju formeln att det här ska räcka med 3 sådana här och lite till. Och vad gör vi då? Ja, naturligtvis går vi in och testar detta. Så vi tar ju bort en av de här och behåller 3 stycken. Och de här 3 klipper man nu bort bitar och börjar klistra in och ser efter om man med de 3 kan täcka cirkeln. Och det har vi provat, och en av eleverna hade inte tid att göra mer än just de här 3. Och här har vi Linneas variant. Den blev så här. Detta visar alltså vad som händer om man tar 3 stycken radiekvadrater, inte 3,14 utan just bara 3. Man säger att arean är ungefär 3 radiekvadrater, och det kan vi se att ja, den är ju ungefär lika med, men det fattas ju. Här har vi nästan en hel radiekvadrat, andra dutterbitar som man har lagt dit, limmat, klistrat med lock och bock här. Så 3 stycken radiekvadrater räcker alltså inte, utan det måste till lite till. Och det ska vi strax reda ut, men vi tar en liten bensträckare först.